Svåra haverier är kärnkraftens akilleshäl. Och det gäller ju för myndigheten att förstå de fenomen som kan uppträda. Att vi har en korrekt förståelse för det. Vad händer vid en härdsmälta i en kärnkraftsreaktor? Och hur kan forskning bidra till att öka säkerheten och minimera risken för svåra haverier? Ja, huvudorsaken för vår del att kemin är med, det är ju för att det är kemin som styr hur mycket som sprids från bränslet och var det sprids och hur man då eventuellt kan stoppa det vid en eventuell olycka och då framförallt radioaktiva ämnen naturligtvis. Lyssna på det kommande avsnittet av Strålsäkert, en podd från Strålsäkerhetsmyndigheten. And our research is to make sure that when you have severe accident then you still can preserve the last level of defense, reactor containment.